Nico Troberg i en formelbil. Är det Formel 3? Jajamensan. Och det året är 1965. Mm. Men nu ska vi inte snacka 65, utan nu ska vi snacka STCC-säsongen 2009. Och som vanligt i de här sammanhangen så är det alltid tuffast och hårdast den säsongen som kommer. Vad tror du om årets säsong då? Ja, det är svårt att göra en bedömning. För första är jag ju inte inne i STCC. Så jag är inte... Ja, men just därför då är det lättare att bedöma också. Ja, det finns ju en sak som talar emot. Och det är ju att ekonomin i världen och i Sverige och i samhället är tufft nu. Så det första företagen satsar på, det är ju inte att man ska åka resebil runt om här i Sverige. Sen finns det ju några som förstår värdet av att gå in, som till exempel Volkswagen nu när det är lågkonjunktur. För de vill ju sälja bilar, va? Det är ju ett fantastiskt projekt där med biogasbil och allt vad det nu är. Va? Så det finns ju både plus och minus inom det här liksom. Va? För att de ser ut nu i alla fall, så ser det ut som fem starka tvåbilsteam. Ja, det är fantastiskt. Och förr i världen så var det ofta så att det kanske fanns två, tre bilar som var överlägsna och sen så kom resten då. Så är det ju inte nu. Nej. Och tittar vi då, vi har ju fyra BMW-bilar då i STCC. Mm. Och de lär ju inte gå långsammare i år. Nej, definitivt inte. Och båda de, alltså det drivs ju två bilsteam som du säger, va? Båda de teamen är ju oerhört professionella, både Flash Engineering och West Coast Racing. Jag menar, de kommer ju slåss med näbbar och klor för att få guldstjärnor utav BMW och vinna inför för sina egna sponsorer som Tools och Allspace och Posten och allt vad det nu är. Det är fantastiskt. Ja. Sen har vi ju Volvo då. Ja, Volvo det är ju en rolig satsning, en trevlig satsning. Och jag menar, det är ju kul att de har tagit upp det här igen. Jag har ju faktiskt varit med och stoppat in Rickard Rudell i en sån där Volvo en gång i tiden. Då började jag med en herrgårdsvagn på den som är påläst. Och nu är de tillbaka och verkligen är tillbaka. Så. Och det drivs ju också oerhört professionellt. Och så har de ju en av Sveriges bästa reseförare, Robban, bakom ratten i den ena bilen. Och de förväntar sig nog bättre resultat än förra året, för att de har ju ändå byggt en väldigt bra bil. Och sen har vi då Volkswagen då, som jag tror kommer att överraska snabbare än de flesta tror, för att Volkswagen Motorsport är ju inga duvungar i den här branschen. Ja, nummer ett är ju Volkswagen, precis som du säger, det är ju inga duvungar, men de satsar ju på Formel 3-motorer och de satsar på en del eller andra, men man får inte förglömma heller att den bil vi kommer att få se i Sverige, det är ju en avkomma och se att, och då se att det är ju verkligen inga duvungar. Det är ju samma ägare och samma bil i princip. Va? Så mycket av den teknologi som kommer att sitta i de här Volkswagen-bilarna, här bara vad jag gissar, jag vet inte, men så blir det naturligtvis. Det är ju Seat och julepengar och Seat hit och Seat hit. Va? Seat vann ju faktiskt allt som gick att vinna förra året. Vann ju både teammästerskapet och förarmästerskapet. Vi får väl se, Rickard är kvar där också och det kanske blir någon knytning med Volkswagen här, vet jag. Det har ingen aning. Sen har vi då Honda då, som nu i alla fall, de har lagt ner F1 men de kommer med två bilar STCC. Vem tror du kommer köra andra bilen efter Engström där i år? Tror du på Colciari? Ja, men så är ju, ja, det borde väl jag veta som hade alla de kontakterna förra året. Till börja med så är inte Engström försteförare längre, utan nu bara titta på hans resultat så var det. Det var ju Ted Björk som var först att föra. Just det, men han, Engström är kvar, men Ted Björk har gått vidare. Ja, men det är ju Engströms team. Engström gör ju det stora misstaget, tycker jag. Det är att han både är teamchef och reseförare. För det fungerar inte i dagens tuffa klimat. Antingen så åker du resebil, precis som jag sagt tidigare, och fokuserar på att åka resebil. Eller också driver du reseteam och fokuserar på att driva reseteam. Det går inte att bli bäst i båda. Så antingen så schabblar du och så glömmer du att köpa Coca-Cola för att ska och gäster, eller också så ska du glömma hjälmen någonstans för att du, när du ska åka resebil, det går inte, det finns inte utrymme. Sen vet inte jag om, jag har ingen aning om Honda kommer, det påstår ju du här nu. Ja, de har gått ut nu officiellt i alla fall, så att, ja. Och då ryktas även om Colciago i den första Honda då. Ja, det är trevligt. Vad tror vi annars då? Jens Edman, skulle han vara aspirant? Är han... Ja, han vill ju tillbaka till Sverige. Jens Edman kan ju åka resebil. Han har ju också åkt för mig. Förresten, men jag har inte åkt för mig. Det har väl alla gjort. Jens Edman är ju en duktig chaufför och han vill ju komma hem från Danmark. Men det finns väl ingen bil kvar till honom då, om jag förstår saker rätt. Förutom de här 10 bilarna då och teamen och förarna, är det någonting? Mattias Andersson och Johan Stenungsson? Ja, båda är med. Johan måste jag vara oerhört missnöjd med sin Peugeot-satsning förra året, för det var ju nattmössa.
Sen har du ju Nordic Fine Art-teamet med Seaten, och jag menar, lilla Seat-bilen är ju en bra bil och grabben är ju duktig, men jag menar, där är ju farser och polare med och rotar och står i, och det är ju inte heller något A-lag direkt, det är ju bara tittar och ser ut. Så att jag menar, den bilen och men den chauffören borde kunna göra bättre ifrån sig, det är ju bara så. Mattias, han åker ju på järnvilja, men det är ett litet, och i och för sig får han en bra stöttning av Bilsport och MC specialförsäkringar och hela den kongarongen, och Christer Johansson som gör ett fantastiskt jobb för sporten. Men ja, vi får ju se, han kom ju lite mot slutet förra året, och är det någon jag önskar mera framgång så är det faktiskt Mattias, det måste jag ju säga. Kul, så att vi har i alla fall en spännande säsong att se framåt, tycker du? Ja, motorsport. Vi kommer inte somna framför TV-apparaterna. Nej, jag får väl hoppas att man inte gör, men motorsport, antingen man är ju intresserad som jag. Jag är ju en narkoman under sporten, och man håller på med det här fortfarande 71 år och ska driva ett fyrbilsteam med fyra nya snovalpar. Och det är ju vad sporten kanske också behöver. Vi kan inte bara ladda på de här äldre gänget, utan det måste komma fram nya ungdomar. Vi måste hitta, precis som jag gjorde med Rickard Rudell och Mattias Ekström när de var 18 år, bägge två. Eller 17 kan man säga när de kom till mig. Jag menar, det är ju samma sak med mitt JTCC-team här då. Vi får se vad som händer. Vi måste bygga upp nya ungdomar som får chansen.